Hej igen, då var det dags för ett nytt avsnitt i Basic Safety, brandskyddsteori, allmän del. Vi har ju sedan tidigare pratat om förebyggande brandförsvar, brandlarm och nu är vi framme vid släckmetoder. Och ska prata om detta. Då ingår kylning, kvävning, lämpning och inhibition enligt kursplanen. Och vi har ju pratat i första stycket om brandtriangeln. Vi sa att det krävs tre saker för att det ska börja brinna. Det krävs syre, värme och det krävs bränsle. För att släcka en brand också är det inte riktigt så enkelt som att bara ta bort en sida i brandtriangeln så slutar det brinna. Det räcker faktiskt med att vi bara tar bort en liten del av syret eller bränslet eller värmen. Vanligtvis så samverkar ett släckmedel och jobbar på alla tre sidorna. Vi ska titta lite mer på det på kommande bilder. Men vi har alltså lämpning, kvävning, kylning, inhibition som olika släckmetoder. Och vi ska reda ut lite grann hur det här funkar. Men vi sätter ett kryss över brandtriangeln för att det är inte riktigt, den är inte riktigt optimal för att använda för att i förklaringen till hur en brand slocknar. Först lite repetition då från första stycket, föreläsningen om förebyggande brandskydd då. Nu ser vi den här stearinljuset igen och vi sa ju att en brand uppstår för att bränsle reagerar med syre och då frigörs det värme. Det där att det frigörs värme, det är helt säkert på att du har upplevt antingen kring stearinljuset här eller på vårkanten när man står vid den där majbrasan och man känner oj vad varmt det blir, så får man backa lite grann då. Och stearinljuset som vi såg här på bilden, det, eller vi fortfarande ser, det är ju ett exempel på en diffusionsflamma där bränsle och syre reagerar med varandra och vart efter det brinner då. En annan typ av flamma var ju den förblandade flamman. Då har man två gasmassor som sedan tidigare har blandats då, innan den antänds. Ja, när vi ska släcka en brand så innebär det att vi påför ett släckmedel och då får vi värmeförluster i flamman som gör att branden upphör. Så den absolut vanligaste anledningen till att branden slocknar är att vi kyler branden. Så där hamnar jag lite i vägen för texten. Nu ser du väl texten bättre. Yes. Och som sagt, oftast så slocknar flamman för att när vi påför ett släckmedel så tappar flamman värme och då klarar den inte att omvandla bränsle till en brännbar gas längre och så slocknar branden. Ja, så som sagt, de flesta bränderna slocknar genom kylning och för att en brand ska slockna så behöver vi påverka brandtriangeln. Men som jag sa tidigare, behöver vi inte ta bort en hel sida. Det räcker med att vi påverkar lite grann då. Ofta så påverkar vi alla tre sidorna. Vi tar bort en del av bränslet eller en del av syret eller en del av värmen så slocknar branden. Så när vi sprutar vatten på en brand så kommer ju produktionen av brännbara gaser. När fast material övergår till gas så kallas det för pyrolys. Det gick vi igenom i första föreläsningen. Och det är det som upphör då när vi sprutar vatten på branden. Så då sänker vi temperaturen i själva flamman. Samtidigt så minskar syrekoncentrationen lite grann på grund av att det bildas vattenånga. Så vi påverkar alltså alla tre sidorna. Vi kyler flamman, på så sätt så får vi inget bränsle. Och samtidigt när vattnet förångas så sänker vi också syrekoncentrationen lite grann. Men den huvudsakliga anledningen är som sagt för att det frigörs inte tillräckligt mycket värme för att hålla temperaturen på den nivån som krävs för att vi ska få en flamma som brinner vidare. Och om vi har en gasmassa som brinner, brandgaser eller brand i gasol eller något sånt där,
Ja, och så sprutar vi då en släckmedel på detta. Då kommer det återgår värme från flamman för att få släckmedlet till samma temperatur som flamman. Och på så sätt då så frigörs det inte, finns inte möjlighet för bränsle att övergå till en brännbar gas. Och det här, alltså det blir effektivare ju mindre vattendropparna är, eller ju mindre pulverkornen är, desto effektivare släcker vi branden. För ju mer, den här processen går snabbare då helt enkelt. Så det var kylning. Sen har vi då kvävning, och det innebär ju att vi tar bort syret. Återigen, vi behöver inte ta bort all syre, utan att vi sänker syrehalten lite grann. Och det kan vi göra till exempel med att vi skickar in en gas i utrymmet då, som förenar sig med syret och plockar bort en del av syrehalten, till exempel koldioxid. Och lämpning, det innebär att vi tar bort bränslet. Om vi har brand i gas till exempel, så är det kanske absolut bästa och första alternativet är ju att försöka strypa gasen, alltså att stänga ventilen så att det inte kommer mer bränsle till branden då. Huruvida det här är en släckmetod eller inte kan man diskutera, men det är ett sätt att få branden, få stoppa branden i alla fall, och det är det som är det viktiga. Sen har vi inhibition. Det här är en kemisk grej. Vi vet ju att för att det ska brinna så ska vi ha bränslet i gasfas, och då sker en sönderdelning i de här molekylerna, och det som bildas där kallas för fria radikaler. De är väldigt reaktionsvilliga, och vissa släckmedel som pulver till exempel stoppar den här kedjereaktionen, och på så sätt så får vi då en får vi inte att bränslet kan förena sig med syret, och då slocknar branden helt enkelt. Ja, kemi. Om du vill läsa mer så rekommenderar jag att du googlar upp hur fria radikaler och hur det funkar. Det är en process som används på flera olika ställen inom kemin. Så, det var de fyra olika metoderna. Vill du fördjupa dig i detta och läsa mer så rekommenderar jag den här boken, Vatten och andra släckmedel, skriven av Stefan Särdqvist. Den finns att ladda ner gratis i pdf-form på Myndigheten för samhällsskydds- och beredskaps hemsida. Den går också att köpa i bokform från samma ställe. Superbra om du vill fördjupa dig i släckmetoder. Olika typer av släckmetoder. Så, det var allt. Ett kort stycke. Nu är det dags för lite instyrningsfrågor, och så kör vi vidare med nästa del. Lycka till!